Svensk damfotbolls hjälte fick spela lite även idag. Ja, jag började som sagt på bänken på grund av att jag fick en smäll i början på matchen med Hedvig och jag krockade. Så jag har haft lite problem med nacken och ryggen sedan dess. Så att, det var därför jag började på bänken. Det är ganska bra nicka ändå fast man har ont i nacken alltså. Ja, det gör det. Men jag känner faktiskt lite nu så att vi får behandla och se till att jag är frisk tills på onsdag. Det är onsdagen vi ska prata om lite grann. Internationellt igen. Mm, det ska bli jätteskoj. Jag vet inte så jättemycket om Slovenien, men det ska bli jättekul att möta dem. Kan du uttala namnet på laget? Nej, det kan jag inte. Jag tror de heter något som Krka. Okej, ja, ja. Du vet inte så mycket om dem? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag vet ingenting. Jag vet inte något om någon spelare eller om laget i stort, så att det blir spännande. Förra året när vi spelade kval till den här turneringen så visste vi ingenting om motståndarna då heller egentligen. Och då får man ju säga att det gick ganska lätt. Är det någonting då som gör att man tar det lätt på det här? Nej, absolut inte. Det var ett kval och nu har vi gått in lite längre. Så att man måste förbereda sig på samma sätt som man förbereder sig på alla matcher. Så att vi siktar på en tuff match. Det är inte så att man redan nu då, slarvigt nog, som jag vet att man lätt kan göra, börja titta på vilka kan vi få möta i nästa omgång? Nej, det får man absolut inte göra. Det är farligt om man gör så. Man måste ta en match i taget, det är en klyscha, men så är det ju verkligen. Och just nu så får vi förbereda oss för den här matchen. Känslan inför en sån match igen? Det ska bli jätteskoj. Väldigt kul att spela internationella matcher med LFC. Det är unikt att få göra det, så att det ska bli jätteskoj. Yeah.